Dags att testa en titel som framförallt i mina kretsar har varit en del efterlängtad, men det kan vara för att jag fokuserar lite mer på just den delen av min krets som sysslar en hel del med post-up och live och allting sånt. Jag noterade också att när det kom till display och sådant så stod det på window. Vi ska byta det till full screen, bara sådär. Se till att allting flyter på bra. Jag önskar egentligen att det fanns ett läge för mig att kunna ha borderless istället. Jag tycker mycket bättre om borderless, men det är liksom, det är personlig preferens. Så vi ska ta en titt på vad det finns för character options. Vi har male or female. Kan vi också välja lite presets här uppenbarligen. Kan vi också välja skin tone, starting outfit, rebel, punk, hiphopper, greaser, populär, nerd, metalhead, military. Jag är lite frest, alltså det är antingen nerd, metalhead eller military som gäller för mig. Alltså military ligger närmast den spelstil jag skulle vilja ha, men samtidigt är liksom nerd är också lite halvt roligt. Oh, man kan till och med välja olika stilar. Det är rätt nice. Problemet är att det kommer bara i... Oh, jag gillar skinnjackan. Gillar verkligen skinnjackan. Okej, okay, jag tror att vi kör den här killen med lite... Inte riktigt M59 liknande, men det är ändå lite beväring över honom, får man väl ändå säga. Vi ska kolla vad det finns för andra alternativ här till. Ja, vi tar nog, ja, vi kör på det där. Så ser han lite ut som så. Your game is set for to allow anyone to join. You can change the setting at any time in the multiplayer menu. Någonstans på östkusten av Sverige, november 1989. Du och några klasskamrater har spenderat några dagar ute i skärgården, avskärmade från världen. När du återvänder fylls båten av explosioner, projektiler avfyrade från land. Du vet inte vad som har skjutit på dig eller varför, men du kommer till stranden. Sårad, men vid liv. Får vi väl se hur det går för oss i det här fallet då. Okej, så mycket mörkt här. Grafiken ser helt okej ut. Vi har åtminstone ett hus här. Vi ska nog ta en titt här där... Oh, vi fick lite 762 ammunition. Vad trevligt. Kanske till och med finns ett jaktgevär här någonstans. I sådana fall får man väl hoppas. Jag tror också att jag hoppar till multiplayer och byter till invite only. Jag känner att jag vill vänta lite mer att spela med andra personer. Så här har vi tydligen Villa Villerkulla. Så här ska det finnas 4 loot crates, 1 vapen. Och dörren verkar vara helt körd. Och det här är tydligen ett safe house. Oh, sweet. Ficklampa. Mindre sweet. Någonting som har dött här. Och nu fick vi en Möller-PP, vilket verkar vara en Wolfer-PP. En pistol som användes av svenska polisen en gång i tiden. Om jag inte har helt fel. Jag har en vän som är väldigt intresserad av Wolfers. Så han kan säkert säga mig om jag har rätt eller fel. Men med tanke på tidsperioden och allting sånt så känns det som att det kan vara just den pistolen vi talar om. Sen så är det mycket möjligt att jag har fel, men det återstår att se. Vi tar terräng. Det här verkar mest handla om att vi ska
hitta lite grundläggande saker som kikare, ficklampa, allting sådant. Klockradion verkar vara avstängd där. Salthamn Evacuation Plan. Öppna dörren till badrummet. Här fanns... Oh, en radio! Sweet! Dessvärre kan vi inte plocka upp toapappret. Och vi har ingen ammunition till vårt vapen, bör kanske tilläggas. Vilket är lite intressant. Frågan är om det finns någon ammunition här i närheten, eller... Första förband. Och nu vill de att vi ska ställa oss på balkongen och avspana området från balkongen. Jag såg inte ens att det fanns en balkong, så... Ser ut som det finns en polisbil där borta. Går att ligga ner, går att stå upp. Vi ska bara kolla kontrollerna så att jag ser vart i helsike man faktiskt använder. Happ, det går inte att kolla kontrollerna just nu verkar det som. Så finns det i betan. Jag verkar nämligen ha missat där det står vart man använder kikaren någonstans. Så det är bara för mig att... Eller plockade vi plockade upp kikaren, eller hur? Verkar inte gå att repetera några av deras hints heller. Ah, det är så att jag måste ju givetvis välja alltså jag tänkte lite för mycket FPS och inte tillräckligt mycket RPG, så tydligen finns det en... Och det är helt enkelt så att tanken är att man måste ju... Så väljer vi den. Och då ska vi gå till polisbilen för att hitta ammunition. Ammunition är nödvändigt om man har ett vapen. Det finns få saker som är så värdelösa som ett oladdat vapen. Det är i alla fall ett vapen som man inte har ammunition till. Vi kan ta en titt på sommar. Här står det Aftonpressen. Järnridån kollapsar, oro i Sovjet. Ingvar Carlsson uttalar sig, Berlinmuren har fallit. Och en fin liten papperskorg från SG Glacier. Vi vet alla vad det egentligen ska stå för. Och om ni inte vet det och kan förstå språket jag pratar på, så är jag inte övertygad om att ni överhuvudtaget... Vi öppnar här, tar en titt om vad som finns där. Inte så mycket. Vi tar oss till polisbilen. Jäkligt snygg polisbil också. Och där hittade vi ammunition till pistolen. 32 ACP. Frågan är om vi nu behöver... Oh, titta! Man kan till och med fixa attachments också. Vi behövde dock inte bemöda oss att ladda allt för mycket, utan det är inte Escape from Tarkov tydligen. Men spelet, we have alerted an enemy. Jag slösar bort för mycket ammunition på det här. Mål nedkämpat. Och se vad de hade för någonting. De hade ammunition ombord på sig. Så det finns tydligen både Hollow Point och Full Metal Jacket, vilket är nice. Det verkar inte stå riktigt vilket av det vi just nu använder, men det står vad vi har plockat upp i alla fall. Så trevligt, trevligt, trevligt. Ytterligare en fiende rakt fram. Vi ska se om vi...
Alltså striderna känns väldigt intressanta i och med det att just nu så stannar inte den där fienden på ett och samma ställe, utan den omgrupperar för att hitta bättre platser att skjuta ifrån. Och det är faktiskt rätt trevligt. För att inte tala om att den där jäveln precis i princip lyckades att överraska mig, vilket jag inte trodde skulle hända i en beta av något spel överhuvudtaget, så vidare. Framförallt så börjar jag nu oroa mig över nivån på ammunition. Hur mycket ammunition har jag egentligen? Never mind det faktum att oljudet lockar till sig flera av dem. Som tur är de här åtminstone någorlunda lätta att nedkämpa, och de ger mig tillbaka mer ammunition än vad jag har spenderat. Åh, trevligt, lite 9mm. En ljuddämpare skulle inte vara så illa just nu. Jag tror också att vi får sätta first aid kits på item 5. Yes, jag ska se om vi kan retirera från det här. Fienden kan tänkas vara snabbare än oss, men med tanke på att vi har så begränsat med ammunition så känns det som att det bästa vi kan göra är faktiskt att undvika strid. Snarare än att springa rakt in i den. Så vi går helt enkelt längs med berget här och undviker konfrontation med fler robotar. Än så länge så är jag faktiskt positivt överraskad av det här spelet. Jag hade väntat mig att det skulle vara mer Left 4 Dead. Det vill säga att det skulle finnas en liten för stor fokusering på att man skulle bara springa sig förbi och skjuta och allting sånt. Titta, jag fick till och med en bonus för Escaped Combat. Vilket är en bra uppmuntring. Så det är inte så att man som i Left 4 Dead eller Payday bara har en linjär bana att hålla sig till. Och det är jag väldigt glad över. För som sagt, första gången jag såg trailern då tänkte jag att nej men vad fan. Nu har de släppt liksom Left 4 Dead fast med robotar. Men det här spelet verkar, alltså jag skulle nästan kalla det en lite mer tillgängligt Escape from Tarkov. Okay, so a letter was sent to a hunter living in Björknäs. Maybe his hunting equipment is still in the house. Och vi kan ta, vi ska se vart Björknäs ligger någonstans egentligen. Fyrverkeri, oh crap, åtminstone en fiendlig robot. Mål nedkämpat. Vi måste ta distans från den där platsen. Jag tycker verkligen om miljöerna. Miljöerna känns lite gritty, men de är trovärdiga alltså. Det känns, alltså jag har inga problem att tänka mig att det här skulle kunna vara en plats någonstans på västkusten. Och just nu börjar dessutom så är det ju mörkt fortfarande. Det ska bli väldigt intressant att se hur miljöerna ser ut i dagsljus. Okej, åtminstone en motstånd nere på höger flank. Oklart om det är av samma typ vi har tampats mot förut eller om det är en lite större sort. Serienummer E1293. Två av dem. Vi håller oss sålda. Har vapnet redo i händelse. Där har vi en tredje. Fan också. Men det verkar finnas ett mönster med deras patrullering förhoppningsvis. Det verkar som att de
går runt i cirklar. Och så länge som fienden bara tar sig åt andra hållet så kommer vi nog kunna ta oss till kyrkan trots allt. Vi kan ju kolla också vad vi fick. Lockpick, terrapin. Intressant. Vi ser till att ha några av de där tillgängliga. Vi har plockat upp lite ammunition, men vi har inte riktigt något vapen som kan göra det hela enkelt för oss. Vi rör oss snabbt ner på höger flank och försöker att avancera bakom stenvallen. Jaha, det fanns ingen stenvall. Det var bara jag som misstog klipporna för den. Vi rör oss i alla fall ner mot träden och dungen här. Och därifrån försöker vi återigen ta oss ner till kyrkan. Men jag vill också veta ungefär vart The Hunter, no description provided. Får se om vi har log The Hunter. Find the Hunter's house called Björknäs. Och det ska ligga på Iboholmen. Iboholmen är antagligen runt omkring här. Men man skulle kunna tänka sig att det annars låg här, men ja. Vi har tre stycken robotar rakt framåt. I brist på annat tänker jag kalla dem robotar. Okej, två robotar på väg hitåt. Jag hade tydligen fel om att de skulle ha något slags mönster. Vi får se om fyrverkeriet... Fan, de har sett mig. Jodå, de har sett mig. Bra, det verkar som att fyrverkeriet gjorde sin plikt och faktiskt lyckades att störa ut. Aha, det där kunde jag inte hoppa över. Jag behöver sakta ner och skjuta mer träffsäkert. Dessutom behöver jag nog hitta skydd. Ska finnas ett till vapen här. Får se om jag kan stänga dörren efter mig. Det kunde jag visst. Bra, vi har gått till Stenhaga gård för att möta upp Anderssons. Åk dit. Det hjälper att kunna svenska i det här spelet. A note left behind the Saltholmen church indicates there might be people at a nearby farm. Suits. Ah, lite kläder. Take all. Vi ska se vad vi kan hitta här i en radio. Digital watch silver. Hip-hop jacket. Ta allt. Oh, fin solglasögon. Ah, och så har man dessutom ännu mer här. Där man kan välja liksom hur ens karaktär ska se ut och allting sånt. Det här är nice. Jag gillar det. Vi kan byta till hiphopjacka, men... Herregud, det är Vladimir Putin! Det är Vladimir Putin! Vi har lyckats skapa Vladimir Putin! Jag tror att vi behåller jackan om den nu... Alltså så att vi behåller t-shirt white. Vi kan tydligen inte ta av jackan dock, utan vi får helt enkelt pants, suits. Knitted pants. Jag tror faktiskt vi tar av dem där. Wrist, digital watch silver, shoes, leather boots black. Alltså, jag tycker om det här. Jag tycker verkligen om character customization i det här spelet. Det har de gjort bra. Här har någon sovit över. Vi tar flight jacket och läser lappen. Old Bettan, read more.
Det verkar som att någon gömde deras familjevapen för deras son. Att hitta han lämnade vapnet Gamla Vettan i en hemlig plats de båda kände till någonstans i kyrkan. Okej, så Gamla Vettan finns någonstans i kyrkan, givetvis. Det vore inte Sverige om det inte fanns en Gamla Vettan någonstans, eller hur? Oh, crap. Maskin. Verkar som att de skjuter utifrån och in. Vi försöker ta oss uppåt och se om det hjälper. Jag ska också placera ner... Ah, radion hade vi redan där. Tydligen så finns det en hel del radioapparater här, vilket inte är så konstigt. Mitt under kalla kriget så skulle det... Ja, alltså jag skulle placera Gamla Bettan någonstans i klockartornet, men vi får väl se. Jag tänker inte sticka härifrån för att jag har hittat Gamla... Ah, där hade vi Gamla Bettan. Ammunition. Och det här var då ett pumphagel, vilket vi inte har hittat någon ammunition för. Ironiskt nog. Vi har ammunition till en hel del vapen, men till just hagelgevär har vi bara sex patroner. Så frågan är om vi inte ska försöka ta oss till de här husen härnäst. Och se hur långt vi kan ta oss därifrån. Jag ska se om vi hinner kolla bilarna också. Där fick vi ammunition. Tänker inte besvara elden just nu, därför att det spelar egentligen ingen roll. Take all. Oh, den där killen hade åtminstone någonting som såg ut som en liksom, men tydligen hade han inget vapen. Gamla Bettan var mycket bättre än polisens pistoler, men dessvärre hade vi inte tillräckligt mycket ammunition bara. Oh crap, jag kommer att åka dit så det smäller om dem jag inte. Oh crap, jag har inte lagt dit det till första hjälpen kit. Vi springer tillbaka in i kyrkan och är mycket noga med att stänga dörren efter oss. Så, first aid. Ser vi till att vi faktiskt skaffar tillbaka lite hälsa så att vi inte dör. Därför att dö skulle vara otrevligt just nu. Det skulle nog inte vara bra alls. Så vi får hitta ett annat sätt att försöka ta oss ut på. Just nu har vi... Har vi... vi behöver nog ta ett first aid kit till faktiskt. Två till. Och så har jag en radio här, ja. Det hade jag. Alltså den där musiken får det ju att... Den musiken från radion får det att låta som man är i en Real Fake Guns-video. Men förhoppningsvis så låter radion till att fienden är tillräckligt distraherad för att inte följa efter oss i någon större utsträckning. Det är bara att lugga på. Okej, en fiende till höger. Okej. Verkar vara en
grafisk bugg där som egentligen ska vara ett staket. Det är bara för oss att springa. Vi kastar två radioapparater och ser om det fungerar på de här jäklarna. Aj. Det verkar som att vårt försök att ta oss undan på det viset inte gick bra alls. Utan istället så får vi försöka hitta... Frågan är bara om hur nära var man spawnar här. Kyrkan skulle tydligen vara en safe house. Ah, där hade vi. Så. Vi kan spawna på kyrkan. Antagligen utan att få... kunna fylla på förråden där, men ja. Nej, förråden i kyrkan är fortfarande plundrade. Vad jag hittills tycker är... en av de mer intressanta aspekterna med spelet. Det är faktiskt det faktum att... crap. Jag hoppas de inte hörde det där. Det är att undvika strid är viktigt. Framförallt när man inte har så där jättemycket resurser till sitt förfogande. Då blir det helt plötsligt ännu viktigare att verkligen försöka undvika att slåss. Jag tycker om det. Jag tycker om att man måste tänka till lite. Att det inte bara är att skjuta sig igenom allt. Utan att man faktiskt måste tänka på alternativa vägar. Man måste tänka på att det ibland är bättre att sticka därifrån. Och framförallt också att man måste hålla... utkik runt omkring sig för att se, finns här något hot? Som i det här fallet, jag har ingen aning om vart fienden finns nu. Det hade ju för sig varit trevligare om musiken inte hade startat förrän de hade börjat skjuta på mig. Då hade jag faktiskt blivit överraskad också. Men just nu verkar saker fungera bra, laddar om. Jag gillar verkligen hur radioapparaterna faktiskt funkar för att distrahera fienden. Problemet är bara det att just nu så känns det som att vi gjorde ett stort, stort misstag. Åh, titta här, en stridsvagn 3. Jag skiter i om det här är en toalett eller vad fan det är. Vi ska in i den. Birdshot ammo. Trevligt. Buckshot ammo. Utmärkt. Hagelgeväret fungerar nämligen så mycket bättre när det kommer till att slå ut små robotar. Oh herregud, försöker de spränga stället nu bara för det. Jag tror inte de tycker om mig. Okej, okay, en hel del birdshot. Och jag antar att man helt enkelt byter mellan... Där har vi buckshot. En stridsvagn S som har nedkämpat många fiber.
Undrar varför hon var ensam. Vart är det? Vart är stridsvagnen satt eller infanteri under stöd någonstans? Vi behöver nog en first aid kit. Sådär. Laddar hagel. Och tar terräng. Alltså det går ju inte att ta ifrån att de här gör ju en hel del skada. Ammunition och nya däck, men dessvärre inte så mycket annat. Okej, det verkar finnas någon slags fästning eller någonting sånt åt det hållet. Så jag tror att vi tar oss upp dit och hoppas på att det är en gård eller någonting sånt. Fienden befinner sig för långt bort. Inte värt att besvara elden just nu. Jag besvarar elden ifall fienden kommer närmare. Vi kan ta en titt i den här gamla Volvon för att se om här finns några andra vapen. Fanns en ryggsäck där. Vi får försöka bryta kontakten och rusa uppåt helt enkelt. Vi har rätt gott om ammunition till pistolen i alla fall. 100 skott totalt. Och det är faktiskt mer än vad man skulle kunna förvänta sig överhuvudtaget fanns på ett ställe som det här. I en situation som den här. Ja. Vi får ta vägen runt. Och så får vi utforska. Området rakt uppåt. Och jag hoppas att det är värt vår tid också. Det vore väldigt tråkigt om det inte vore det. Ja, tydligen så. Det här med att klättra upp för klippor och allting sånt. Skill points. Kan ju vara en. Jo, här har vi olika skills. Några reload speed, aim down sight speed, support, throw accuracy, throw distance, stamina, stamina recharge, spotting. Så det finns en hel del. Jag tror faktiskt att vi kör en stamina recharge på det. En stamina amount. Så vi får lite mera. Lite mer throw distance ökar vi nog. Throw accuracy ökar vi också. Och så kan vi öka reload speed. Sådär. Vi behöver fortfarande ta oss upp här. Men det verkar som att det kan vara en lite knepigare sak att göra. Alltså det här är i princip en stor jävla bergsväg som vi nog inte kommer upp ifrån det här hållet i alla fall. Men det är inte bara negativt utan just nu så har vi i alla fall en liten väg där det verkar som att det inte finns så mycket fiender just nu. Det finns tydligen en väg här. Frågan lyder nu om vi ska försöka ta oss tillbaka mot kyrkan eller om vi ska ner och utforska gården här nere. Jag tror faktiskt att utforska gården här nere är bättre, men det kan också vara värt att kolla vart den här stigen leder. Kolla om den här stigen möjligtvis leder upp till komplexet uppe. Det är mycket möjligt att det gör det nämligen. Så jag tycker att vi fortsätter röra oss uppåt och vi tar en titt helt enkelt. Och se om vi kommer någonstans med den här stigen. Gör vi inte det, ja men då är det enkelt för oss att helt enkelt bara ta oss tillbaka. Och röra oss neråt istället. Vi
Jo då, det verkar som att den här stigen någon som kanske går runt eller kanske går. Så det borde inte vara några större problem faktiskt. Hoppas jag. Rätt fin utsikt härifrån i alla fall. Nu ska jag försöka ta sådant tålamod att jag verkligen bara följer stigen istället för att. Nej, det hade jag inte. Det finns en annan väg och en annan stig här. Stället här uppe verkar vara aningen otillgängligt. Det kan vara värt att ta en titt på i alla fall. Vi får väl kolla vad det är för ställe. Iboholmen Castle hette det. Här finns ett vapen, ett mission och 18 loot crates. Så det här är alltså en sevärdhet. Här trodde jag att det skulle vara någonting lite mer spännande än så, men det var det tydligen inte. Utan det är bara en fin gammal sevärdhet. Och vad vore ett slott om där inte fanns en fiende att nedkämpa? Aj, det där gjorde ont. Här påminner mig faktiskt om ett ställe i Värmland jag varit på. Jag har glömt bort vad det heter på grund av det. Det fanns gott om fiender här. Lite för mycket faktiskt. Jag tror faktiskt att vi sticker. Inte riktigt här ifrån, men. Alltså jag vill ju fortfarande utforska det här stället, men med tanke på hur mycket fiender som finns och hur mycket lite hälsa jag har så känns det inte nödvändigtvis som en klok åtgärd. Aj! Det är ju verkligen det här faktumet att hamnar du i strid, då hamnar du i rätt rejäla tider. Wow, fel håll. Jag har inga first aid kvar här alltså. Fienden är åt alla håll och vi klarar oss rätt dåligt med hela den här idén om att. Ah, där har vi några hus. Vi klarade oss. I alla fall än så länge. Problemet är bara det fanns inte så mycket här. Det fanns ett mission. The letter mentions an old bunker on norra Saltholmen. Men utöver det så. Saltholmen är. Här har vi norra Saltholmen och här har vi Salthamnen och lite allt möjligt. Det är faktiskt inte en så jäkla dålig karta de man har fått, utan det verkar vara åtminstone en rätt stor ö alltså. Escaped combat, då är ju frågan, ska man försöka ta sig tillbaka? Eller ska man försöka att springa någon annanstans? Strömavbrott på ostkusten, en massa tidningar som någon sparat. Massa föreningsgrejer antagligen. Samma sak där och en säng. Ammunition i alla fall, så alltid något. Och det där var stället vi precis öppnade på. Bra, då har vi åtminstone ett till första hjälpen kit.
Här har någon plockat hit en dator och några fler första hjälpen kits. Så då har vi alltså två stycken hagelgevär, varav båda tydligen så verkar det också som att vi lägger tillbaka den där ja. Då kör vi enbart The Worn. Det verkar som att saker kan dessutom ha olika. Och vi plockade upp lite 5.56 också och lite pump action ammunition och lite buckshot ammunition. Trevligt. Inte illa alls. Vi tar också vår första hjälpen. Vart hade vi dem? Där. Och se till att hela upp oss lite. Medan vi kollar alla bilarna här nere. Det verkar i alla fall som att militären har en hyfsat försök att ta sig hit till ön med tanke på all militär hårdvara. Men med tanke på att vi inte sett någon militär som lever så känns det som att känns det som att det kanske inte gick så där jättebra för dem. Sen så också den här intressanta kombinationen av ammunition och trä. Vad skulle de med trä till? Det verkar i alla fall som att de ville använda det här stället som någon slags stödjepunkt. Rätt fint att man kan ha en rätt bra översikt på det hela. Jag tror vi ökar health amount. Och fyller på vårt hagelgevär. Kan vi också kolla den här Volvon. Verkar inte som man kan ta motståndarnas vapen. Kanske kräver en egen del i skill tree. Eller så skulle det vara för enkelt, så enkelt. Som sagt, alltså att hamna i strid är verkligen inte att rekommendera i det här spelet. Och där hamnade vi. Jag vet inte varför jag helt plötsligt fick en respawn, men japp, vi är rätt körda här alltså. Ah, man kan tydligen reviva. Antagligen så är det en anti-frustrationsmeasure eller så är det någonting som helt enkelt just nu finns i betan, bara för att folk inte ska, det som jag, dö hela tiden. Alltså bara för att jag kan återväcka mig själv betyder inte nödvändigtvis att det är enkelt. Det innebär en sak och det innebär att jag får ytterligare en chans att springa. Om jag är smart så tar jag den chansen. Jag hittade inte det vapen som låg uppe vid slottet dock. Så vi får helt enkelt fortsätta att röra oss åt, dra oss neråt och se om vi kan hitta ett vapen någon annanstans. Jag skulle väldigt gärna vilja ha en AK5 eller en AK4 eller någonting sånt. Eller till och med en gammal helig KPIS 45. Just nu så handlar det dock bara om att så snabbt som möjligt röra sig bort från den senaste kontakten och se om vi kan hitta en till kontakt. Så, vi fick ännu en skill points. Jag tycker att vi placerar den i spotting intel.
kan vi se om vi... Där håret var rätt intressant om vi säger så. Så vi har fått flight jackets. Så jag byter nästan till flight jackets. Vi kör en svart sån. Vi... Efter några dagar i bushen har vårt hår växt. Suit pants behöver vi inte köra, men vi kan byta till military pants green. Hands behöver inte. Så, nu har vi betydligt mer. Sen så kan vi också göra oss av med solglasögonen. Nej, det kunde vi tydligen inte. Tydligen går det dess... Oh, pilot glasses gold. Nej. Jo, vi kör nog pilot glasses gold. Vi måste skydda oss från splitteret som kommer när man skjuter robotar. Då orsakas det splitter. Och ja. Wow, helvete, helvete, helvete. Det verkar som att jag jag förverkade alla mina liv där, verkar det som. Och jag tror faktiskt att det får räcka för den här gången. Jag kommer behöva utföra lite ärenden, lite allt möjligt sådant. Och det har varit ett väldigt intressant spel att pröva på faktiskt. Det kan jag säga. Jag måste också säga att det är mycket mer vänligt än Escape from Tarkov. I och med det att man faktiskt får behålla sina vapen när man dör. Vilket är trevligt faktiskt. Det är en sak att hitta dem, men att som Escape from Tarkov riskera sin utrustning varje gång man sticker iväg. Det liksom funkar inte för mig. Och som sagt, det här är en beta så det finns lite glitchar här och var. Uppenbarligen så finns de flesta glitcharna i dörrar som jag har öppnat och lämnat öppnat för att sedan respawna. Det är där glitcharna verkar dyka upp för mig i alla fall. Ingen stor glitch där, utan det är liksom... Men jag tänker helt enkelt hoppa tillbaka till huvudmenyn. Än så länge måste jag faktiskt säga att det här spelet har överraskat mig på ett positivt sätt. Och jag måste verkligen säga att det är ett intressant spel. Jag tycker om hela grejen med att man behöver överleva och hitta saker i en öppen värld. Jag tycker om att motståndet faktiskt är kvalificerat. Jag tycker om att det är antagligen ett spel som har stor behållning om man spelar med sina polar. Åh, man kan till och med ha olika karaktärer. Så där har vi min då som ser inte helt ut som han gjorde när krisen började. I alla fall, det här är ett spel jag kommer att följa mer än vad jag har gjort hittills. För alltså, det är verkligen ett intressant spel. Och det här är inte sista gången jag streamar ifrån det.